730 000 ska jag skriva i grund på tens form. Och då tänker jag att för att få det här talet som ett tal mellan 1 och 10 så får jag flytta decimalkommat 1, 2, 3, 4, 5 steg till vänster. Så det blir 7,3 gånger 10 upphöjt till 5 där. 1, 2, 3, 4, 5. Så 7,3 gånger 10 upphöjt till 5.